Är din kollo? Ja. Ja. Men det är ju så jävla jobbigt att tala in kablar. Johannes Svensson uppe vid Gallstenen. Sätta projektet helt enkelt. Nej, men det är ett ganska roligt projekt. Jag har aldrig gjort leder tidigare. Men nu så fick jag chansen att skapa en här uppe. Börjar med en slow pinch kan man säga. Och en liten pinch där nere. Och så går man upp till en liten jävel till krymper som man måste suga fast i. Innan man tar några steg och kliver upp på ganska dålig grepp. Och så skickar man iväg högerhanden upp på en slow. Och det känns som att hela kroppen ska dra med igen. Men där gäller det att snabbt suga in och få upp högerfoten. Innan man skickar upp ett bra grepp till vänsterhanden. Och därifrån är det väl bara en läskig topp allt på med dålig matta under och sten kan man säga. Fan, det känns bra det där. Det är Mats bakom kameran bara så vi vet. Tjena. För fan, mina tår.